jag ringde polisen där. Ja, det gör han. Julblogg från julpolisen här. Ja, det blir lördagsloggar i julpolisen här. Thank you.
Bara gör det. Var det bra så? 38 där. Vitebröd. Nej. Tomtehuset har vi. Titta nu. Nu blir det. Man kan ju se vad man kan se. Ni tomtehuset. Mm.
Kolla vilka vita granar man har sprayat med. Ja, det är riktigt som det är sådana här fix. Titta vilka istappar. Oj, vad var det? Fint man gjorde så. Det är inget. Det är Tomterna. Det här är julklappsmaskinen. Hur är det? Hur är det? Hur är det? Hur är det? Hur är det?
hotfilm. Där brukar ju man stå i kö när man ska åka kolla upp något som är i kö. Där brukar man ju vara fint. Det är fint. Loke. Det är fan bästa utav alla. Loke. Vad får jag för? Ja, du kan få en handduk om du är snäll. Vad är mycket väl? Titta. Titta vad fint. Titta vad vackert, där har vi den. Ja, det syns ju inte så bra. Tänk innan jag var rökt. Tur att det kom vakter. Tur att det kom vakter.
hockey. Stäng. Nej. Vad är den stängt? Jaha, det var en teknisk stäng. Det var teknisk underhåll. De har ett testkör. Ska det bli för något? Det här ska bli ljus. Ja. Vi ska förbereda och lite fast nya bekar på de här pinnarna. Och vi smälla lite nya ytan där. Mm. Smakar ljus. Ja, just det. Vi ska till och med använda den här för att göra ett ljus som har ljus. Med fem stycken armar. Oj, det här var fint. Ska man hugga ner träd, då måste man ju plantera nytt.
lite svårt att plantera saker på vintern, men det är lönnärast helt enkelt. Ja. Den är änden. Ja. Nej, bara fiska. Den är kring näska. Ja, okej. Ja. Det är där borta lite Titta vad fint de har gjort. Ja. Ja, vad fint de har gjort om. De har gjort på grejer här. De har gjort ordningen, vad fint de har gjort. Hängt i sån här. Ja, så nu kan man inte se. Vad är det för mat? Det är mat. Det är nylla. Mm. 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 Det är mat. Oj. Hej. Hej. Det är mycket folk på vägen, eller? Ja. Mm. Mycket folk. Hej. Hej. Hey. Har du åkt någonting i jul? Ja, Valkyra. Nej. Tycker du inte det? Nej. Men du får inte vlogga när du åker den, va? Nu tar vi kaffet.
Det var ju bra. Fast ni är med. Vi gör det. Vad tar du för mig med då? Fast ni är med i vloggen. Ha det bra. Hejdå. Så ni gillar den vloggen. Hejdå. Det går bakåt, den är bara en del. Ha det bra. Hejdå.